började med att jag kände en längtan. En Gud kallade på mig att komma i närhet med honom. En Gud som inte jag hade haft någon relation med. Så jag sökte mig till kyrkan för att få uppleva gemenskap och kunna komma, lära mig att komma i kontakt med Gud. Och där under en gudstjänst, under en predikan, så helt plötsligt kände jag hur det bara sa i mitt hjärta att jag skulle bli en Florence Nightingale. Jag visste inte ens namnet då. Vad Gud då kallade mig till, det var att bli diakon. Jag kommer från modevärlden, det var helt konstigt. Men jag vågade lyssna till Herren. Han sände folk i min väg som bekräftade min kallelse. Och resan var lång, men idag sitter jag här och jag är diakon. Och jag får leva ut Jesu budskap. Jag var hungrig och ni gav mig mat. Jag frös och ni klädde mig. Idag jobbar jag bland människor i socialt utanförskap. Med hemlösa, med trasiga, med psykiska problem. Och där får jag sprida Guds kärlek, den som jag fick. Jag får inge hopp och förtröstan och tala om Guds nåd, att det finns försoning för alla. Även för dem som har gjort något kriminellt, som jag träffar också mycket. Människor dömer, men där finns Gud. So bright was always the road till everything always came.